oss. Det betyder slita från helvete. Har vi tagit en liten prestationsrunda på den fantastiska kapellmästaren? Då har du Altenstam gått på. Jag blir stor diskan i alla lite fan och kommer att känna på det här ordningen sen. Ja, men jag kan inte göra det nu. Är det så? Han tar det pass. Så att om vi kommer in med lite när vi har slagit innan så vet ni varför. Vi hade tänkt att vi skulle köra lite lite stiga. Nej, lite chatt. Thank you.